Ja, kära vänner. Det är vinter. Det är snart jul. Fantastiskt. Det blir en jul att minnas. Det kan vi vara helt övertygade om. Julen är ju lite grann om en ljusets högtid på något vis också. Mm. Religionerna. Tron. Förtroende. Systemet som sådant, jag vet inte. Det är lite märkligt det här nästan, va? Lite åt det hållet är det allt. Så. Ja, vi skriver den 9 december 2022. Då är det fredag. Och på fredagar är det dags för ett, ja ni vet, ett fredagsmys. Ja, det här är speciella tider, det måste man säga. Verkligen, verkligen, verkligen. Ja. Det här med hur man pratar med sig själv, alltså hur kommunicerar man med sitt jag egentligen? Ja. Granskar man det här jaget egentligen? Den här självbilden, självet alltså. Vilken roll spelar egot egentligen för det här? Hur kommer det sig att allt tycks ha blivit så snett och tokigt under så lång tid? Inte det konstigt? Många saker att tänka på nu alltså. Det är många, många saker att tänka på. Utvecklingen är rasande snabb över hela planeten. Man får nära nog känsla av att det är ingenting som sker planerat och koordinerat i någon som helst sammanhang. Eller så får man en känsla av att ja, det måste vara väldigt mycket som är regisserat och koordinerat i en liten given dramaturgi för att få rätt känslomässiga effekter, alltså reflexiv kontroll här då, ja. Det där är lite udda, tror jag. Men först så ska jag säga ett, eller uttrycka ett varmt tack till er för det ni gör i det här. Ni är fantastiska. Helt fantastiska. Och som ni själva märker, det knyter ju ihop sig och det konvergerar. Och man kan väl säga att folkbildningen konsolideras i den meningen att allt fler får en gemensam problemformulering. Det är ju det alltså. Och andra saker verkar hamna lite på, ja, snedden alltså. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha det allra största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska som alltid ha tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och som alltid underpoddar och Free People's Movement är nu av, ja, ska vi kalla det för kritisk betydelse för omvärldens anseende gällande Sverige. Hur ska vi förmedla vad vi har gjort annars? Hur ska människor i omvärlden kunna få en uppfattning om vad vi står för och vad vi tycker och tänker? Hur ska det gå till egentligen? Ja, ett sätt att göra det här på, det är ju det sättet som inte Kent Werner begagnar sig av. Eller också så är det just det det är. Ja, allt är en konspiration. Det står uppe här bakom. På, från er sätt, den högra sidan då. Det där är lite udda. Det där är lite udda. Var det SKMA? Tror jag, som var på tv där. Det var massa konstiga. Och så läste han fel också sådär. Rakt av. Det var ju undligt. Hur kom det där sig? Det är svårt att säga, va? Lite speciellt måste man nog säga att det var ändå. Ja.
nu visar det så här att det här SKMA, det verkar vara liksom inte riktigt lika prioriterat längre. Man får nästan känsla av att alltså, regeringen stryper bidrag till arbete mot antisemitism. Det är ju lite speciellt får man säga i tider som dessa. Och där stod Kent Werner. Verkligen konstigt alltså. Och klarar inte ens av att läsa innantill. Ja, det där är märkligt alltså. Vad är det där för något alltså? Det kommer från den här... Heter han Wilhelm, va? Wilhelm Marr tror han hette. Jag tror han hette så. M-A-R-R. Kan ni slå i sökrutan på bloggen? Varför skapar man ett sånt här begrepp för egentligen? Det där är ju liksom... Och det här har ju varit en statlig pryl alltså under evärdeliga tider. Vem är det som har behov av vad här egentligen? Lika behandling verkar inte vara så där jätteintressant alltså. De här minoritetsindelningarna är lite udda alltså. Det där är konstiga grejer. Det verkar liksom nästan fungera som någon slags verktyg för polarisering, alltså partisering, delning, konflikt, alltså utmåla människor som kanske kritiserar, om vi säger globalister kanske till exempel, svenska globalister kanske rent utav, ja, som någonting annat liksom. Man stigmatiserar dem genom de här begreppen. Känner ni igen det här? Det gör ni, jag vet det. Så det blir ju lite grann av en retorisk lek det här, numera. Och ja, projekttiden var tänkt att räcka fram till 2020, men förlängdes i och med pandemin. Och den ganska så välfunna frågeställningen, vad hade pandemin med antisemitism att göra egentligen? Blev det extra mycket antisemitism under pandemin då, eller? Räknade man med på något vis att den här pandemin skulle liksom, ja, jag vet inte, hur tänkte man där egentligen? Vad hade man tänkt för någonting? Mycket märkligt, va? Eller? Kanske inte ändå. Kanske mera rätt så givet skulle man väl kunna säga om man tänker efter. Och det här med pengar, det handlar inte alls om pengar säger man i den här artikeln då. I princip, ja, men då är det väl, spelar det väl ingen roll alltså. De har inte byxan spänn säger han också, Silberstein. Ja, ska vi tycka det är något bra eller? Eller hur fan menar Karl alltså? Behöver man säga sånt då? Eller? Ja, man vet ju inte. Det är ju nästan ett anslag, ett uppslag, ett inspel. Det borde man nästan kolla upp det där va? I så fall. Fall han säger sådär. Det är ju nästan en uppmaning från honom själv. Vad konstigt alltså. Ja. Jag vet inte hur det där kommer sig. Nej. Mycket märkligt alltså. Ja, det här med våra politiker nu här på hemmaplan. Och ja, vad man säger, halvledaren där. Är han liksom, är han ens statsminister i det här på någon riktigt sätt? Eller vad är allt det här? Det är ju någonting som är väldigt märkligt i vårt fall. Det kan man ju konstatera alltså. Och det enda som tycks spela roll är att vi kommer med i NATO och att vi får hålla på lite med våran terroristproduktion här då, lite sådana här detaljer och att vi säljer mera vapen till konfliktzoner och de här. Ja, som PM Nilsson sa, familjen Wallenberg drivs av en stilla patriotism. Det är de enda patriotiska globalisterna på den här planeten tror jag, i så fall. I så fall är det ju det. De har ju en idé då, den här globalisterna då, att de har en liksom ett
ja, vad ska vi säga, tolkningsföreträde på det här med vad är moral för någonting? Vilket förefaller vara någonting som de totalt, alltså diametralt har missuppfattat, alltså innebörden av. Det verkar vara så. Det verkar vara egennytta som driver dem trots allt, alltså. Det har funnits längre där också. Konstigt, alltså. Det krigas en hel del, alltså. Det finns ju trots allt ingen efterfråga på vapen om det inte finns några krig. Det tror det de flesta förstår vid det här laget. Ja. Konstigt, konstigt, konstigt. Och nu visar det sig att det här med att utse Henrik Landerholm alltså till nationell säkerhetssamordnare eller rådgivare då, utan att de här var utannonserade, så det skulle kunna vara, ja, någon form av vänskapskorruption då, får man väl säga då. Det är ju väldigt tur då, för det är ju inte straffbart med, så att säga, bara för man känner någon, att det är inte straffbart i det här landet. Verkar som att det där är satt i system, alltså, för att manifestera på något vis, alltså. Ja. Se till att det håller sig korrumperat, kort sagt. Det verkar vara lite sådär. Landerholm, hans syrra där, va? Verkar vara, ja, mycket märkligt, alltså. Mycket märkligt. Hon var ju ingen höjdare på officershögskolan, och det berodde inte på att hon var obstinat på det viset, alltså. Det var väl prestandamässigt, så att säga. Lite nästan snudd på otillräckligt där, va? Eller på Marins krigsskola, ska jag säga. Det var väl lite så, va? Konstigt. Sådär, alltså. Och det blir ju lite grann så att det skapas en sån här ekokammare då, när man bara rekryterar inom familjen. Det blir lite självbekräftande med viss naturlighet då, ja. Speciellt om man är driven av egennytta, tror det vara så, ja. Är det lämpligt? Nej, det är det inte. Inte alls. Nej. Men det blir så ändå här. Kristersson visste han inte. Jag vet inte, faktiskt, alltså. Det, och man anför då att man har inte alls utlysa de här tjänsterna, det, för det finns, kan finnas anledningar till det, och nu är det liksom, ja, de utrikespolitiska säkerhetsfrågorna det handlar om. Det är ju det. Konstigt, faktiskt, kan man tycka. Ja. Och naturligtvis finns det de som tycker att sjuklövern, liksom. Men vadå sjuklövern? Är det någon som har hört av då? Nu, i och för sig, så börjar man höra lite ljud från Sverigedemokraterna. Men har de kritiserat, har de ägnat så mycket åt folkbildning? Är det någon som har sett till det? Jag är inte säker. Jag vet faktiskt inte. Eller så vet jag det. Ja, vi kommer ju tillbaka till det, alltså. Och ja, många konstiga händelser och utvecklingsförlopp går parallellt nu, alltså, över hela jorden. Det är globalt. Verkar som det här är någon form av, ja, fråga som berör hela planeten, alltså. Samfällt, samtidigt. Man kan ju säga så här att på, ja, planeringsdetaljen på strategiska kontoret då på, ja, på Djupa staten och Personalsgatan 8, som ja, kanske inte ligger där längre heller, så där, men ändå. Man skulle kunna säga, ja, ja, han Nushins superdator där, ja. Bra på filmen där, alltså. Skicklig dramaturg, tror jag. Tror jag faktiskt. Man kan utgå ifrån. Jaha. Och ja, det är något möte på G då mellan Ryska federationen och USA om irriterande frågor, enligt diplomatiska källor då. Eller diplomatisk mediekälla, vad är det för någonting? Men det kanske är så.
Kan det vara så? Tänk vad det beter sig överallt. Och inte minst i USA givetvis. Där beter det sig jättemycket. Han verkar... Hur verkar han egentligen? Ja, underlivsporslinet. Vid god vigör kanske. Ja, det beror lite på hur man ser det faktiskt. Men nog måste man väl säga ändå att han fyller ju sin roll. Väl, hur snabbt hade man kunnat förändra då liksom opinionen? Om man hade, vi kan vara överens om att det är inget case liksom att dra till Gitmo med Hillary. Det där går bort, alltså, det har vi klarat ut nu. Det vänder inte särskilt mycket känslogrundande värderingar hos människor sådär. När jag stillar lite hämndlystnas hos de mera enkelt sinnade, och det vet inte jag om pöbelns törst efter blod är det som kommer att verka ledande för samhällsutvecklingen. Det verkar vara ett dåligt exempel på hur det ska gå till om man ska skaffa en varaktig förändring. Det finns någon part kanske som man kan tänka sig utan allt för livlig fantasi då, som tycker att det är ett bra sätt alltså. Ända sedan franska revolutionen. Tidigare ändå, men i alla fall i stor skala på det viset. Ja, det var väl speciellt, var det inte det? Ja, det får man nog säga, vill jag påstå. Ja, det är många som är oroliga naturligtvis alltså. Och ja, det där är mycket, ja, ska vi säga egentligen. Alltså det här med hur ser man på sig själv och vilken inre dialog har man alltså. Och jag vet att många tycker liksom det är omöjligt att få igång folk på den bogen alltså. De vill ha enkla storheter, de vill ha AIK mot Djurgården i fotboll liksom. De vill inte bry sina hjärnor med ja, mera komplext sammansatta frågeställningar. Det är inget roligt helt enkelt. Nej. De vill kanske leva mer som djur egentligen. Men jag vet inte om man ska säga eller kräva kanske till och med att som människa så har man ju faktiskt ansvar som människa. Och jag vet inte vad ett samhälle egentligen har rätt att kräva av sina medborgare. Eller borde kräva av sina medborgare i vart fall. Alltså man kan väl inte bara tänka på så att säga, de lägre eller de primitiva drifterna eller känslorna. Nej, det verkar lite tokigt. Alltså det verkar gå snett då. Alltså som femåring är jag väl allting. Hela världen plus 5%. Det behövs ju inte så många femåringar så blir det konflikt. Det är ju det hela tiden. Det kommer ju tillbaka. Och det här har som sagt hållit på i evigheter och... Ja, kolonialväldes reminiscenserna som idag utgör den djupa staten. Där, ja. Varför har vi inte fått någon upplysning om det, månntro? Kanske allra minst upplysning här i Sverige. Eller mest vilseledning. Den upplysta medvetna befolkningen känner vi ju alla till. Redan 55 sa ju Notin. Det svenska folket är dömt. Så är det också. Ja, som sagt, det kinesiska utrikesdepartementet eller ministeriet då hävdar nu att USA har ingen rätt att spela rollen som världsgendarm, alltså världspolis. Det kan man ju faktiskt tycka är på tiden att någon uttrycker det. Och Washington har ingen rätt att införa sanktioner mot andra stater under förevändning att respektera mänskliga rättigheter i dem. Detta rapporterades till TASS av den officiella representanten för det kinesiska utrikesministeriet Mao Ning i kommentarer om de kommande amerikanska sanktionerna mot Ryska federationen och Kina. Och jag vet inte om man tror då någonstans att det här skulle ha några stora utvecklande effekter då, sådär. Så behöver man väl inte vara kärnfysiker för att förstå kanske att
det här kommer nog att, så att säga, cementera eller gjuta fast Kina och Ryssland i varandra. Är det inte det man gör? Mm. Förstår inte amerikanska utrikesdepartementet det? Ja, vad ska man säga? Förstår inte underlivsporslinet det? Men det gör så ändå. Mm. Konstigt. Konstigt, konstigt. Mm. Det här med Elon Musk. Är han fågel eller fisk? Vad innebär det här med Twitter egentligen? Mm. Mm. Mäter man på oss nu? När vi blir modstulna? När vi blir snudd på defaitistiska? Mäter man det, tror jag? Mm. Det tror jag man gör. Det vore jävligt konstigt om man inte gjorde det, skulle jag säga. Mm. Det kanske man ska tänka på nu. I det här. Mm. Det finns bara seger i det här. Det finns bara upplysning till ledning, till vidare upplysning och ledning. Det är det allt handlar om. Det kommer inte komma någon Sverigedemokrati och frälsa. Nej. Det kommer inte hända. Det kommer inte bli någon upplyst och medveten befolkning på grund av den verksamhet som bedrivs inom partier. Det heter ju det. Partisering liksom. Mm. Ja. Det går inte den vägen. Det här går bara nerifrån. Mm. Sen som sagt, det beror ju på vad man fyller en tomlåda med, så är det ju. Absolut alltså. Utrikesministeriets taleskvinna sa att Kina i grunden är emot Washingtons inblandning i andra länders inre angelägenheter. Ja, det är ju förstås så att utrikesministeriet och i Kina så är man emot ett fåtal svenskars brutala inblandning i Kinas inre angelägenheter. Det verkar vara lite som formuleringspandemi där eller så. Mm. USA har inte rätt att införa sanktioner mot andra länder efter eget gottfinnande. De har inte rätt att spela rollen som världspolis, sa Mao Ning till reportrar. Alltså. Diplomaten varnar för att Kina skulle vidta åtgärder. Ja, det där är ju konstigt. För att skydda sina rättigheter och intressen. Jaha. Som svar på USAs anklagelse mot Peking för att stödja illegalt fiske i Stilla havet. Tillade att Kina alltid har samarbetat med andra länder i kampen mot illegalt fiske och har varit en ansvarsfull stat inom fiskeområdet. Mm. Ungefär som Japan kanske. Nej, inte som Japan. Nej, nej, jag vet inte. Mm. Och här hemma då. Mm. Det är väldigt konstigt med polisen här nu. Och den där Mata Hari-figuren alltså. Hon verkar ju verkligen ställa till det. Vilka effekter hon skapar alltså. Där kan man snacka om opinionsbildande effekter bara. Sådär. Ja. Alltså frågan är ju om överbefälhavaren då. Den politiska och den ganska så politiska. Ja, rikspolischefen alltså. Ställföreträdande rikspolischefen alltså. Regionpolischef i Stockholm med Mats Löfving där. Ja, polisanmäldes för grov fridskränkning och ja, olaga förföljelse och ofredande. Mm. Ja, det där är ju liksom märkligt. Ja, är det så att det är andra svaler som också, eller hur fungerar det där egentligen? Håller han på så där med brudar i största allmänhet då, eller? Och hamnar han då i dålig dag, i dåligt läge och så, ja, jag vet inte om det där är lämplig kanske. Är det en sån här kompistillsättning där också, kanske vänskapskorruption, men den är ju för sig tillåten då, sådär. Men är det ett problem, tror jag? Och om främmande makt skulle få honom i sänghalmen med. Ja. Och föreviga det där då. Mm. Alltså inom diplomatkåren har man i alla fall
till synes ska man väl tillägga då, för sån som Jan Eliasson har ju tillhört det där också. Mm. Han tycks inte alls sortera in under de där kraven eller kriterierna som krävs för att tillhöra det. Nej, det är jättekonstigt. Och så där har det pågått alltså alltid. Är inte det konstigt? Jag vet inte. Jag tycker det är märkligt alltså att ingen har sagt något. Jag har svårt att nästan tro att det inte är uppsåt. Mm. Ja, men det vet ju inte jag, så jag kan liksom inte sitta där och döma av det på det sättet riktigt. Det förstår man ju vem som helst alltså. Och nu kallas alltså rikspolischefen Anders Thornberg till justitieutskottet, skriver Expressen alltså. Och ja, det är ju fruktansvärt alltså. Och ja, man vet ju inte vad det kan bli av det här egentligen. Nej. Ja. Kanske rent av hamnar i konstitutionsutskottet, alltså KU där alltså. Ja. Då kan han ju få prick. Mm. Tänk bara det alltså, att få en prick. Jaha. Ja, om man ändå fick den i pannan och den var ganska stor så kunde alla se att han var lite dålig. Men det är inte så, det är inte. Det går inte till så. Så jag vet inte egentligen vad den svårartade påföljden innebär i så mått. Nej, det gör jag inte. Faktiskt alltså. Det här är mycket allvarligt, säger Richard Jomshoff. Mycket allvarligt. Och han förväntar sig att rikspolischefen utreder vad som har hänt. Alltså. Hur vet man att om... Mata Hari där då, som ändå har vunnit ett DM i styrkelyft, va? Faktiskt. Bara en sån sak. Så, ja, där lyfte hon lite. Ja. Konstigt det där alltså. Mm. Jag håller inte alls på att snoka på mig. Nej. Ja, det är mycket allvarligt i alla fall. Men om det skiter sig med öven då? Ja. Alltså man måste ju ändå någonstans acceptera att den civila situationen för en befattningshavare inom statsförvaltningen har någon form av betydelse alltså. Mm. Och den där betydelsen måste man så att säga försöka att minska. Det ska ju då. Förr i tiden så var det ju som man säger så här, det gick som på pendeltågstationerna utifrån i Storstockholm då in mot stan, då gick det ju liksom lämmeltåg med såna där grå byråkrater alltså. De där var ju livsfarliga. Då, det var ju så att säga glansperioden och så 70, en bit in på 80-talet där. Mm. Då hölls det käften och gjordes det som skulle alltså. Mm. Gjorde, men det här, sen kom den här exhibitionistiska bekräftelseådran fram på något vis. Alltså, självbilden hade så att säga blivit lite anfrätt i kanten, lite solke i kanterna verkar det som. Alltså. Det vart mer primitivt, enkelt, vulgärt. Ja, då blev det synligt på ett annat sätt. Och nu är det ju rena skämtet alltså, alltihopa. Nu går ÖB i Pride-tåget. Jag menar, de här gamla grå Stockholmsbyråkraterna, de kan man ju säga så här. Det var ju farligt folk, alltså giftigt folk på det viset alltså. De höll stenhårt på masken. Ja. Alltså de som gick till Karlavägen 100, garnisonen där, det var fan inga... Det såg ut som ingenting. Alltså de var lika grå som betongväggarna där på huset mot Karlavägen alltså. Mm. Det var de. Mm. Men de visste vad de gjorde. Och de sa inte en bokstav för mycket och inte en bokstav fel, inte en kommatering, ingen satsbyggnadsmiss eller någonting. Någonsin ens. Nej. Det var så att säga deras yrkesmannaskap som gjorde att det här kunde bli som det blev. Mm. Sen var det missriktat så in i helvete. Naturligtvis. Men det säger ju också att det går ju faktiskt att i princip göra en sån där klocka som går rätt också. Mm. Det gör ju faktiskt det.
De satt ju en heder, för alla var inte dåliga människor, det var de inte. Nej. De hade inte koll. Hela vägen. Det är helt garanterat. FMV var en sån. Till och med FMV hade såna människor alltså. Ja. Det var människor som hade arkiv hemma på alla dagar de hade jobbat. Ja. Och antecknat allt de hade gjort. Varenda sak. Mm. Ja. Speciella typer alltså, det får man ju säga. Mm. Inte sällan tekniker i grunden. Nej. Inte sällan. Ja. Och som sagt, det är inte det här riggat alltså, då vet du fan alltså. Ja, dramaturgin alltså. Ja, norsken, ja. Norska vi vara snälla, jag tycker Eriksson. Ja, ja, inte det, inte telefonbolaget alltså. Och vi ska inte döma aktörerna i dramat allt för hårt då. Nej, det kan jag hålla med om, det ska vi inte göra än. Alltså, vi ska nog stilla beakta vad det är som händer istället. Mm. Det behöver inte alls innebära det först ser ut som. Man får tänka på att det här handlar om reflexiv kontroll. Alltså. Så man ska nog inte springa med så att säga, den primära instinkten då. Det tror jag man ska låta bli alltså. Faktiskt. Och ja... Och det här med vaccinerna då, vi har ju så att säga sagt vad vi har sagt i de frågorna. Och ja, när själva pandemin i sig då inte är någon riktig pandemi på det, vet du, vanlig influensa då, svårighetsgrad ungefär. Och sen visar det sig då att de här vaccinerna är lite annat. Men vad, och framförallt då kanske Donald Trump förespråkar det där och... Mm. Ja, en sak var ju helt säker, anledningen till att då läkemedelsföretagen ställde upp på det där eller gjorde det där, det var ju naturligtvis det gamla vanliga syftet var vinstmaximering. Mm. Men varför sa inte Donald Trump nej? Mm, han visste ju naturligtvis att det skulle bli strul. Mm. Men hur många sätt finns det då egentligen och riva det globala läkemedelsklustret som dessutom sitter ihop med livsmedelsindustrin, banken och så vidare där. Mm. Hur många sätt och metoder kan det finnas att göra det på, exponera det här för vad det är, kanske få människor att inse att det, ja, alltså det med sjukvård och så, det förefaller nästan vara liksom en samhällsangelägenhet då. Oh. Det här med att provocera fram sjukdomar alltså, mm, bara för att tjäna pengar, är det lämpligt? Men hur i helvete ska man komma åt det här? Och man kan ju inte ge sig på än. Ja, då kommer de andra att ta höjd för det helt enkelt. För att inte bli näste man till rakning då. Det är ju liksom också så. Så hur gör man? Ja. Efter idogt funderande vågar jag påstå. Ja, det visste jag kanske tidigare också. Att utan idogt funderande. Men. Det finns inget bättre sätt. Det finns inget mer effektivt sätt att göra det här på. Det är trots allt så. Människor har ett val i det här. Mm. De måste ta sitt eget ansvar. Och sen kommer den rättsliga processen utvisa vad som är vad i det här. Samtidigt som man får bort de här läkemedelskonglomeraten. Det här skulle varit borta för länge sedan. Det skulle varit borta 45, 46. Så blev inte fallet. Nej. Nej. Och man visste dessutom att läkemedelsföretagen, alltså inom IG Farben, satt ihop med resten. Och anledningen till att Bosch-affären inte fick några konsekvenser, den var vad den var. Mm. Så läkemedelsföretagen har ju liksom i och med sitt ägande eller sina ägare hela tiden haft en möjlighet att ge igen. Alltså ur ett annat perspektiv eller från ett annat håll i en annan dimension. Mm.
Det är ju ingen som tror att man kan nita AstraZeneca utan att det blir problem med bankerna. Nej, det finns ju inte. Det blir militärindustriella komplex. Ja, det blir underrättelsetjänsterna. Ja. Det går ju inte. Nej. Det gör ju inte det. Det gör ju inte det. Det är liksom större än vad man tänker sig när man tittar på vaxet så här liksom. Det handlar om läkemedelsbolagen. Det handlar om de bolagskoncerner som de här läkemedelsbolagen ingår i. Mm. Det handlar om forskningen. Mm. Det handlar om det militärindustriella komplexet. Mm. Det är en hel del som det här berör då, kan man säga. Och det är speciella tider nu när Svenska Dagbladet tvingas ta upp det här med vad som egentligen då är det stora problemet, alltså vi själva. Och det kan man ju säga någonstans, det här med relationer, det är ju en ganska bra grej alltså. Och kommunikation är jätteviktigt då, det är hela prylen alltså, kan man säga. Och när Svenska Dagbladet börjar med sådana här artiklar, då vet vi att nu har ju hänt någonting och man har en, så att säga, då bör man prata om och gå skilda vägar då idag. Och det är liksom något helt annat helt plötsligt än vad någonsin har varit i svensk press. Alltså nu helt plötsligt börjar man ta fasta på det här med att man faktiskt själv har en del i relationen, även om de flesta inte tycker att man har det. Så är det ju fortfarande så att man, om man är lite ärlig då mot sig själv, så inser man att man faktiskt ingår i en relation och någon del har man ju i alla fall sådär, och har man inte lust att liksom tala om varför man tycker som man gör eller så att säga ifrågasätta sina egna känslor, grunder och värderingar, i alla fall så mycket man är beredd att dela dem med någon annan, då sitter man ju lite dåligt till i det här. Och det här är helt annorlunda helt plötsligt då sådär. Och upprivande bråk eller osynkad sexlust. Oavsett vilka problem par har så finns det bara en lösning, säger sexologen och psykoterapeuten Kalle Norvald. Ja, aktuell med ny bok om relationsarbete. Och man bör prata om att gå skilda vägar kan man vid någon given tidpunkt. Varje relation är unik förstås, men ska man vara helt ärlig så är det problem som olika par har med sin relation i grunden rätt lika. Och mycket tycks bottna i dålig kommunikation. Människor tycker ibland att de råd som terapeuter ger är för enkla. Skulle en promenad lösa min äktenskapskris? Men det är ju inte promenaden i sig, utan det är ju de samtal som det här kan leda till. Och det är ju liksom så. Och då istället för att ta den vägen så börjar de gnälla på råden istället. Det är rådens fel som är dåliga då. Och ofta är det också lättare att prata om svåra saker när man inte har ögonkontakt. Alltså. Ja, säger Kalle Norvald, sexolog och psykoterapeut. I sin nya bok Tack och förlåt och skyll dig själv så har han samlat de vanligaste utmaningarna som par han mött har då i terapisituationer. Både för att, som man säger, spara lite tid åt par och för att de som vill ha hjälp ska inse att det finns några saker som är särskilt viktiga för att en relation ska fungera. Och i sitt jobb då, oavsett om det är som terapeut eller expert i tv-programmet Gift i första ögonkastet, pratar han om då om pratet alltså, eller till och med pratet om pratet då. Ja, det där är ju så alltså. Tanken om tanken lite grann. För majoriteten av relationsproblemen handlar om att vi inte kommunicerar tillräckligt bra. Alltså vi kommunicerar för lite också. Eller inte vågar prata om det vi behöver prata om. Ja, men så är det ju. Alltså det här med att vara självutlämnande i den meningen, det är ju ganska så kritiskt. Alltså en relation blir ju aldrig djupare än vad man själv är beredd att lämna ut sig själv. Det är ju så alltså. Man måste
klara av det i den meningen. Alltså man måste våga komma över sig själv tillsammans med någon annan om man ska ha en relation. Alltså man måste våga erkänna svagheter och brister. Ja, det blir lättare sen också. Mm. Det går till och med att skratta åt eländet. Alltså. Ja, det är ju lite sådär kanske. Ja, för de par som håller ihop finns några vinnande koncept, säger han då. Dels är det att man vill då givetvis att det är ömsesidigt. Det är väl rätt så självklart. Men det finns också två begrepp som återkommer i forskningen kring långvariga relationer. Ömsesidighet och respekt alltså. Ja, det är ju liksom hyfsat centralt kan man säga alltså. Att kommunicera är som vilken färdighet som helst, påpekar han då. Vi kan öva och bli bättre. Ja, det är ju det alltså. Sätta ord på tankar. Det tror jag faktiskt har sagts något om så där i något sammanhang typ ifrån den här positionen. Mm. Det kommer i tidningarna nu alltså. Det är jättekonstigt. Ja. Det där är liksom speciellt. Mm. Ja, vi kan öva och bli bättre alltså. Ja, till och med det alltså. Det första steget är att förstå vad vi själva vill. Och att kommunicera inåt alltså. Mm, tänka på vad vi tänker. Mm, och varför tänker vi så? Och så vidare. Det är ju konstigt alltså. Ja. Att det, har de verkligen inte kunnat komma på att det här borde de ha skrivit för 100 år sedan, så hade det, vi kanske inte befunnit oss i det här läget vi befinner oss i. Eller var det så här att det här har de inte kommunicerat för att de ville att vi skulle hamna i det här läget. Kanske de inte ville just det, men de trodde att läget skulle bli ett annat. Och framförallt kanske de trodde på att de själva skulle tjäna på att hålla käften om de här typen av saker. Ja, jag vet inte vilket det kan vara. Alltså. Ja. Vad behöver jag i den här relationen? Alltså? Vad behöver jag för att få bekräftelse? Först behöver man ha det klart för sig själv för att sedan kunna kommunicera det och ta in den andra individens perspektiv alltså. Mm. Mm, konstigt det där alltså. Veckomöten, ja. Ja, jag vet inte. Man sätter ljuset alltså på det här med relationer och vad som är positivt och fungerar och att säga att ärligt förlåta. Alltså den som uppriktigt söker förlåtelse ska alltid ges den, brukar jag ju säga. Mm. Och så är det ju. Mer kan man inte göra. Det är ju så faktiskt. Men det inkluderar ju då naturligtvis en skriftlig någon rimlig förklaring till varför man resonerar som man gör nu gentemot vad man uppenbarligen inte gjorde tidigare. Mm. Men så är det också naturligtvis. Det är ju liksom också speciellt faktiskt. Ja, och det är viktigt då för alltså, om man ska kunna gå vidare efter ett svek, att den här förlåtelseansökningen då i 3 upplagor eller på sämre. Så där, att den är då uppriktigt menad. Alltså. Annars blir det ju kalanka. Det går ju liksom inte med krokodiltårarna där. Och sen så ja, fortsätter vederbörande med samma jävla sketna filosofiska materialism. Det håller ju liksom inte. Utan det får vara stopp liksom. Så. Ja, och det måste ju så att säga vidimeras av vederbörande själv då. Att det är så faktiskt. Ja. Och man får väl säga så här, att skylla sig själv innebär slutligen lite humoristiskt att vi behöver ta ansvar för vår egen del i relationen, våra val och vår roll och vår upplevelse att tänka sig alltså. Vilka grejer alltså. Ja, jag vet inte. Det är lätt att man lägger över det här på sin partner, nämligen att hens borde ju faktiskt fatta det här att, det känner vi alla igen alltså. Det känner vi alla igen alltså. Ja, men det är fortfarande samma utfall då man behöver prata om det fast på ett annat sätt då. Då måste man ta ansvar för sin egen kommunikativa förmåga i det här. Mm. Det är faktiskt så. Det är viktigt och jag vet att många är väldigt spända på ja, några har sett de där böckerna som har stått där bakom hela tiden och
Ja, det är såna här va, till exempel. Den där tror jag. Ja, sådär. Den till exempel är en sån där liten bibel. En annan bibel i tiden, det är den där. Yrkepolis, Stefan Holgersson, verkar vara liksom lite på. Och så. Ja. Och jag vet inte, psykoanalysen som sådan, tror jag ni, den brukar stå där borta. Jag vet inte om ni noterar de här grejerna. Men det är där alltså. Den är också lite sådär speciell. Ja. Men vi kommer tillbaka till det, för jag tog upp de där böckerna och la dem på bordet här. Efter förra myset. Och ja, som av en händelse så hamnar en massa sådana här grejer i tidningar och sådana grejer som leder in på de här. Det var jättekonstigt faktiskt. Det är som skickligt gjort av den som... Ja, väldigt märkligt faktiskt. Ja, lust och sex då i relationen är ett annat problemområde. Och där har ju liksom, vi ska inte så att säga, ja, vi kommer tillbaka till det. Så, men i alla fall, det är i alla fall många par som har problem där då, och eller snarare individernas olika lust. Alltså området är fyllt med myter, konstaterar man här då. Och sex är inte alltid bra och fungerar inte alltid perfekt utan övning då, framförallt kan man ju säga. Och det är en öppenhet i kommunikationen gäller ju där. Alltså att våga kommunicera sin egen sexualitet. Nu är jag kåt, det där blir jag kåt och så vidare. Så här, alltså. Det handlar ju mycket om det, att hur mycket ut... Man får ju precis vad man satsar alltså. Man är så delaktig i relationen som man ger av sig själv. Man kan ju liksom inte ge av någon annan eller ta av någon annan. Man kan ju bara ge då i en relation så. Ger man ingenting, ja, då blir det ju inte så spännande. Det kan man ju vara rätt så övertygad om. Det slår inte fel liksom. Ja, och ja... Och i paren vill man ju alltid inte, ja, det är lika mycket sex och allt det här, det är liksom gamla vanliga. Men vad ska vi säga, vi kommer tillbaka lite till Freud och hans trams där och varför det ser ut som det gör, för det är obegripligt alltså. För hans, Anna Freud var ju liksom lite släkt då kan man säga på det viset. Mm. Vad gjorde hon liksom? Edward Bernays, vad gjorde han för någonting? Det här är ju liksom samma liga. Var han så där jävla korkad, Freud? Verkligen. Freudiansk felsägelse. Ja. Oh. Mm. Han själv kanske. You never know, you know. Until you know. Ja, men så då. Och ja, det här med gåvosex och husfridssex och liksom att ligga när ens partner vill fast man själv inte är så sugen kan ju vara positivt då, så länge man känner att det är något fint man vill ge sin partner då, och till skillnad från att göra för att vederbörande då ska sluta tjata då till exempel. Ja, det där är lite udda. Eller det är inte alls udda, det är hur vanligt som helst. Men den här kommunikationen, hur kommer det sig då? Man vet ju det här. Och det har man vetat hur länge som helst. Men ändå så det går inte att komma ut. Det kommer inte ut. Inte det konstigt. Det är ju lätt att hantera, egentligen. Det är lätt att förklara det för någon. Och så, det är lätt för folk att ta till sig. På det viset. Man måste ju avdramatisera berättelsen bara, eller berättandet. Samma sak när det gäller en själv då, alltså att våga kommunicera sig själv och sina egna känslor. Och sina egna känslor grundade värderingar framförallt kanske är viktigt, och jag tycker så här därför att, så här. Och så resonemangsmässigt, bryta ner det här till en förklaringsmodell som är gripbar alltså. Mm. Att kommunicera det här alltså. Mm. Ja, precis alltså. Att par i lyckliga relationer inte bråkar, det är ytterligare en myt som man vill slå hål på i den här artikeln. Alltså det är en befängd tanke att vi inte ska kunna bråka med den vi lever med, men det går att bråka snyggare. Och framförallt ska man väl ha klart för sig i den meningen att en relation är ju aldrig starkare än det bråk som den klarar av att hantera. Eller de konflikter den klarar av att hantera. Så är det ju också. Den är aldrig starkare än så. Och det där är ju liksom lite viktigt att komma ihåg alltså. Och gå där och sky alla konflikter alltså. Mm. Det leder till ett enda ställe. Det säkraste sättet att skaffa sig många ovänner, det är att försöka bli vän med alla. Så är det också. Mm.
Det blir bara skit på slutet helt enkelt. Och så har det alltid varit. Och kommer alltid att förbli alltså. Ja, det handlar igen alltså om att både lyssna och sätta ord på det vi känner. Vad vi känner heter väl åtminstone, men skitsamma. Ja, klarar du inte att behärska dig, förklara att du kommer gå ut en stund och att du kommer tillbaka. Vid ett lugnt tillfälle behöver vi också prata om hur vi bråkar. Har vi bråkat på samma sätt så är det lätt att hoppa in i gamla hjulspår. Men vi kan kontrollera hur vi framför våra tankar och åsikter och ta ansvar för det. Ja. Det där är ju rätt så bra grejer idag alltså. Med tanke på så att säga, det psykosociala utvecklingsklimatet i landet. Mm. Många tappade sugar nu alltså. Mm. Ja, och det var inte med avseende på sexualiteten där alltså. Ja, fast det kan man ju säga att det är sådär i och för sig alltså. Och det här är, ja, vad man ska säga, det är ju jättesvåra frågor för väldigt många människor. Alltså. Sen kan man ju tycka att det låter ja, lite enkelt när man sitter och så att säga, förklarar det sådär. Men alltså det där med att komma igång med tankar om tankar, att så att säga kommunicera sig själv, alltså sin inre röst då, om vi uttrycker det som så. Ja, och sen kanske fråga den inre rösten, alltså, du, egentligen, alltså, vad tycker jag så här för? Alltså? Ja, och vad är det här för någonting? Är det rimligt? Låter det här rimligt ens? Alltså? Men jag vet ju egentligen att jag, det där, ja, det är bekräftelsebehov liksom. Och, ja, att, ja, det är någon form av otillräcklighet, alltså där behovet av yttre bekräftelsen alltså. Mm. Där någonstans alltså. Och det är många som värjer sig för det här då alltså. På det viset. Det är inte, ja, det är inte alla förunnat att själv komma. Men det är också, måste man hjälpa sina medmänniskor i det här läget alltså. Det är ju det. Det går inte liksom att bara, ja, skrodera om att det, ja, det är så självklart allting att det är så här och så här och så här, liksom när det gäller yttre då så att säga. Och så lämnar man helt och hållet den inre delen i det här. Det blir liksom inte mycket av det här då. Nej. Det blir inte det alltså. Ja, och det visar sig att vi hoppar lite här nu, men det är ändå samma sak. Det brinner i ett köpcentrum i Moskva enligt ryska medier, och det här är ju jättekonstigt alltså. Och vem vet alltså, det här, ja, byggnaderna, de ägs av det här Inka, Padelinka. Ja, det där är konstigt. Urbit Inka. Mm. De där som inte svarar på tilltal eller på, säga, men på kommunikation, på tal om kommunicera. Mm. Så kan man ju inte ha det. Då kan det ju hända konstiga grejer. Mm. Jag vet inte. Vem är det som har gjort, vem vinner på det där då, tror jag? Det är väl försäkrat kan man tänka sig. Mm. Det kan man ju tänka sig att det är så. Mm. Jag vet inte. Faktiskt. Det har hörts, ja. Explosionerna har hörts från platsen. Mm. Konstigt. Ingår liksom i någon koppling det där till någon speciell globalistsfär i Sverige, jag tror. Ingen aning. Som sagt, ja. Kan det vara försäkringsfrågan kanske. Sen har vi det där konstiga med han, den här Merchant of Death. Den nya alltså. Den första Merchant of Death var väl egentligen kanske någon anfader där till herr Bush, eller presidenterna Bush, va? Tillsammans med Samuel F. Pryor tror han hette. Mm. Det var ju långt bak i de här inbördeskrig och såna här grejer. I USA. Mm. Det där var ju länge sedan. Ja. Ja, men så fanns det Nobel också. Han hette också Merchant of Death. Ja. Så var det. Och sen har vi den här Victor Bout då. Mm. Men det var ju konstigt alltså. Med honom. Det måste man ju faktiskt säga. Alltså Victor Bout. Och den här FARC-grillan i Colombia där. Det var ju jättemärkligt alltså. Och så bytte man alltså Victor Bout mot den här
ja, donnan, basketdonnan då, som hade med sig, ja, om det var hasch eller vad det var för någonting. Nu hade inte allt för stor mängd heller. Så, där, så man är utväxling, det var jättekonstigt alltså. Mm. Hela USA tycker att det här är väldigt märkligt och dumt gjort framförallt alltså. Mm. Men vad är Victor Bout för någon egentligen här i de här sammanhangen? Det där är konstigt alltså. Hur lång tid kan det här vara planerat? Om vi nu säger att man gör en dramaturgi för det här och man har hållit på. Det har vi ju konstaterat nu att man, ja, man förlorade väl det här slaget om AI någonstans, ja, på 80-talet där i samband. Eller tidigare. Man visste nog att den här för detta kinesiska ambassadören i Sverige skulle göra det här med Ericsson. Man lät det ske då alltså. Man hade inte möjlighet att få stopp på det. Man hade alldeles för mycket infiltration i den kinesiska statsapparaten. Alldeles på tok för mycket. Ja. Så var det ju. Hur skulle man bli av med det där liksom? Som har hållit på i flera hundra år. Hur skulle man göra? 78 sa väl en Wallenberg att det var första gången han hörde talas om AI. Någon annans AI kanske då, ja. Sådär, ja. För när det gällde den amerikanska delen av militärindustriella komplexet så hade det nog rätt mycket insyn. Som sagt, det var som det var, det här med Washington-förhandlingarna. Det var som det var med hållhakar angående Nürnberg. Det var som det var med läkemedelsindustrin, militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet. Det var som det var redan då. Man glömmer att de här andra delarna spelar faktiskt en roll också i nästan alla sammanhang i de här frågorna. Ja, det är som sagt, det är någon lite sådär ironisk twist över alltihopa det här tycker jag med Victor Bout och det här alltså. Ja, det där är konstigt alltså. Det verkar konstigt. Det här med narkotika. Handeln globalt. Vi har ju kört en föreläsning om det också. Hur det här strategiska upplägget ser ut så där, med införselkanaler. Eller, ja, vilka vägar har tagit och så vidare. Och hur man alltid får avlyssningssäkra telefoner av mobiloperatören. Liksom, eller motsvarande. Ja, det verkar vara liksom genomarbetat för att uttrycka det hela lite blygt. Sådär. Ja, faktiskt. Men det här blir, det är ju väldigt väsen om det här. Alltså, vad spelar det för roll? Alltså? De här olika strukturerna i de här länderna. En sak är ju helt säker. Alltså, att det, utan ström klarar de sig inte. Och utan telefoner klarar de sig inte heller. Det verkar ju liksom på något vis ligga i farans riktning att man har så att säga intervenerat i de delarna sådär lite grann. Ja, faktiskt. Och när det gäller Ukraina-konflikten nu så, ja, vad ska man säga, nu har man ju, trappar man ju upp alltså så. Man har mobiliserat då och har väl någonstans mellan 500-600 000 man då i, ja, vad ska vi säga, ja, ett UFA då kanske väl kan kalla det för, men utgångsläge för anfall då. Och enligt tidningar då, jag vet inte hur mycket tilltro vi ska sätta till de här uppgifterna, men så har man ju då påbörjat någon form av bekämpningsinsats mot kritisk infrastruktur, det vill säga det man inte gjorde förra gången, trots att det var en fullskalig invasion påstår man. Det är liksom, det är så dumt nu så det liknar ingenting alltså. Och man kan väl säga så här, om det fryser på där nu så, ja, det är väl frågan om det måste till det här. Det beror ju på liksom vad som händer i övrigt. Och om man tar då den latinamerikanska eller sydamerikanska kontinenten, så kan man väl konstatera då att det är lite halvtrassligt i Peru. Det verkar vara lite stökigt i Brasilien och
ja, kommunisterna i Chile verkar engagera sig helt plötsligt här alltså. Och det är lite rörigt i Argentina. Det verkar rörigt överallt alltså. Vad de i alla fall alla har gemensamt är att de har samma operatör på kritisk telekominfrastruktur och på kraftförsörjning. Och när det gäller utvinningen av naturresurser. Ja, de har ett och samma företagskluster allihopa. Det är som någon slags jävla arsenalsgata hela skiten alltså. Jag vet inte om det är så bra kanske eller om det är dåligt helt enkelt. Man får väl tycka vad man vill om den saken alltså. Jaha, och det här med undersökningen om kemiska vapen då i Ukraina till exempel. Undrar om det finns ett mönster i det här på något vis som kan kanske kopplas till Syrien och Ukraina här. Är det liksom det är ju den djupa staten alltså, om den finns alltså. Och det är samma, vad sa Carl Bildt om det där med närvaron för Ericsson i Syrien? Ja, det var för att upprätthålla befolkningens möjliga kommunikation, ja, just det. Det var liksom en demokratiinsats alltså. Ja, jag vet ju inte, men det kanske är som han säger. Någon gång måste det vara sant något han säger. Han kan inte bara ljuga alltid, liksom. Faktiskt. Och ja, digitala bevis, ja. Men jag vet inte. Ja, men om det är en stingoperation, alltså, då vet inte jag. Och inte kan de väl ha varit så här fräcka, alltså. Ingen aning faktiskt. Jaha. Och Elon Musk släpper Twitterfiler som avslöjar hemliga svarta listor alltså. Och det är väl liksom sådär speciellt kan man väl säga. Och det här släppte han igår på torsdagen alltså. Och det finns en massa saker om det här alltså. Men hur är det med Musk här egentligen? Ja. Alltså det handlar mycket, det handlar inte bara om framförallt handlar det inte bara om att vinna i någon form av kamp här alltså, utan det handlar om folkbildning det här alltså. Det är det handlar om. Ja. Men kampen får ju vara verktyget då på något vis, och då får man tänka på att då mäter man ju vem gör vad och varför i det här alltså. Vem är som, vilka maler på vecka ut och vecka, månad ut och månad in och så vidare så här. Ja. Oförtrutet alltså. Ja, det är det som räknas nu helt enkelt. Det är det som mäts. Ja. Och Twitters censurmetoder innefattade att placera specifika användare på en svartlista, alltså trendlista. Då, det där är ju lite speciellt. Jag undrar om Facebook håller på så där. Ja, men varför byter ni inte? Nej, vi byter därför att vi kan inte hålla på och övertyga, upplysa de som redan är övertygade och upplysta. Vi måste stå kvar där slaget står, liksom. Vi kan inte åka någon annanstans och utkämpa slaget. Det är ju vår roll i det här, det är ju så att säga, ja... Eller vad man ska kalla det för. Vi är ju någon form av IT-krigare i det här. Det är ju det verktyg vi har fått. Och innan vi hade det verktyget så var det liksom helt meningslöst att tro någonting. Jag menar, de hade ju ett informationsövertag som inte var av denna världen på den tiden. Och tro att det ens fanns en skuggan av en möjlighet att skapa varaktig förändring i det klimatet. Då får man jävlare med att vara riktigt svensk alltså. Naiv bortom, jag vet inte vad. Alltså det har aldrig någonsin varit möjligt att göra någonting åt det här förrän nu. Nej, så illa är det ju. Ja, och det visste man naturligtvis från den sida som
eventuellt möjligen kanske då hypotetiskt kan finnas som bekämpar den djupa statens verksamhet globalt, alltså koordinerat. Mm. Och jag menar, vi är ju nere på sån imbecill och låg nivå, alltså. Ja, i det här, alltså antingen är det ju så eller också är det ju inte så bara. Vad finns det egentligen att tillägga nu? Det är bara som det är, ja. Och sen kan man säga, nej, det finns inget sånt där och så vidare. Nej, precis. Gör inte det då, nej. Det lär ju visa sig liksom. Ja, jag tror det finns. Jag skulle säga så här, jag kan inte se en möjlighet till att det är på något annat sätt. Och det har jag aldrig kunnat. Aldrig någonsin. Och jag vet ju början till exempel med Vladimir Putin då. Och då var det ett jävla chatter på, ja, i alternativsvängen då. Nej, men han kör emot den djupa staten liksom. Då var den djupa staten liksom sådär. Och så vidare, och det var ju liksom, då var det bara såna här rymdödlor och shapeshifters och lalala liksom. Ja, men de djupa stater ville de fan inte höra talas om liksom. Framhärdar man där då liksom och börjar säga att nej, men du tittar här nu då, som kvantumfonder och Dominion-maskinerna 2016 höll jag på med det där. Det var ju det klippet som då Kent Werne spelade upp där jag påstod att jag sa att Soros styrde Wallenberg, fast jag uttryckligen sa att det var tvärtom. Det till och med stod i ingresstexten att det var så. Ja. Att det var Wallenberg som styrde Soros och han hade pengarna på kvantumfonden. Mm. Och under de här kvantatorerna fanns med i de sammanhangen redan då, kanske. Ja, jag vet inte. Kanske de gjorde det. Som sagt. Och det här som de håller på med, techjättarna. Vad blir det av det där då? Man kan säga så här, de kommer antingen anpassa sig nu eller så kommer de att åka åt helvete. Mm. Så är det ju alltså. Mm. Och några av dem är gjorda alltså för att offras i det här spelet. Mm. Det är liksom lönnpjäser eller vad man ska kalla det för. Det handlar om informationshantering. Ända nerifrån hur vi ser på oss själva till våra nära relationer. Det handlar om kommunikation, det handlar om information. Mm. Informationshantering, det är allt i det moderna kriget i princip. Det är inte bara 80% när det kommer till kritan. Det är allt. Mm. Tillräckligt med information, tillräckligt upplyst och medveten, blir det inget krig då? Nej, det blir det inte. Det blir samförstånd, det blir resonans, det blir förstärkning. Det är vad som blir. Mm. Men människan är väldigt ofullkomlig. Mm. Utvecklingsbar förvisso. Och svensken ska inte klaga på sitt utrymme till förbättring. Det är väl tilltaget. Mm. Alla chanser är de största förbättringarna på planeten. Kan ju låta lite pistert, men man får ta det onda med det goda helt enkelt. Det kan man ju tycka är lite trist kanske att konstatera, men i alla fall då. Och ja, vad ska vi säga? Det här med ja, Twitter, Facebook, YouTube. Och naturligtvis så är det ingen nyhet i det här för en sida som motverkar den djupa staten. Det har man ju vetat hela tiden, men det måste ju säga samtidigt. Dels ska det mätas ut då på den sida som faktiskt ska leda det här framåt och vad som egentligen, vad finns det för kvaliteter att tillgå överhuvudtaget? Man kan ju inte ta då i den befintliga statsapparaten i någon allt för stor utsträckning eftersom det är som det är då. Några kommer naturligtvis, men rätt många kommer inte å andra sidan. Det får man ju också tänka på.
Och det är ju liksom kanske lite tragiskt för många, men ja, nu är vi ju där vi är, så det är inte så mycket att säga egentligen då. Och när man säger naturligtvis, vi har inte gjort någonting och vi är bara bra och snälla och så vidare, och det kan man väl kanske säga att nu visar det sig att så är ju inte fallet. Och menar de på allvar då att det här skulle vara en nyhet, att inte amerikanska underrättelsetjänsten har kollat på det här redan hela tiden? Om det här är en stingoperation, ja, då har de nog använt resurser för att säkerställa. Men det går ju inte att säga det, och framförallt går det inte att säga det, ja, öppet då, utan att, alltså, det går ju inte. Men då säger de ju att de avlyssnar alla hela tiden, det går inte. Det måste ju komma någonstans ifrån informationen, och då får man ha en sån här som Elon Musk till exempel i det här, som ger så att säga en publikt trovärdig förklaring till varför det här sker då nu. Men det är inte så att andra sidan, som alltid avlyssnar allting, inte hade den här informationen. Det har de ju haft hela tiden. Ja. Så är det ju. Och i någon mån kan man ju säga så här, om det ändå startas av underrättelsetjänsterna. Men problemet är alltså att man måste röka ur det här ur underrättelsetjänsterna också. Och underrättelsetjänsterna sitter ihop stenhårt med telekominfrastrukturen och utgör ett strategiskt säkerhetsintresse för USA vid namn Ericsson där. Så det är inte bara liksom att förbjuda eller ta Hillary till gitmo. Man måste tänka in andra perspektiv i det här alltså. Det går inte att titta för snävt så här. Jag menar, okej, då fixar det här med Hillary, men så kommer ett expresståg åkande från ena sidan in i huvudet på en liksom. Oj, jag såg inte. Jag glömde. Jag hade inte tänkt på. Så tråkigt. Ja. Och vips, så är nästa Hillary på plats igen, medan man själv är borta. Ja. Sådär, och det är liksom, det måste läggas upp på ett sånt sätt att det här samfällt motverkas, alltså koordinerat. Det är därför det blir så otroligt stort här nu på slutet. Det är ju varenda litet land, tycker man nästan alltså. Sitter de inte i möten och gör överenskommelser med Kina och Ryssland, så ja, då är det gamla djupa staten nästan då, som i Latinamerika eller Sydamerika då. Där är det hej vad det går nu. Ja. Och det här måste liksom koordineras. Ja, med till exempel utvecklingen i Ukraina. Någonting som har ett händelseförlopp avlöses av ett annat eskalerande händelseförlopp, som i sin tur påverkar någonting här borta. Ja. Som i sin tur påverkar den här situationen. Så som man gör som en slags växelvis framryckning i utvecklingen alltså. Sett ur olika perspektiv alltså. Det är en sån här term man använder i terrängen när man är ute och promenerar med gröna kläder. Så där, ja. Man jagar inte älg alltid alltså. Nej, så alltså. Nej, det är ju speciellt. Kanske. Och ja, det är vad det är. Och som sagt, då måste vi ha de här kommunikationskanalerna också. Med i det här, utvecklingen för dem måste liksom balanseras av mot det här. Och det här är ingenting man ritar ihop på ett papper hemma vid en mörk kväll när man inte har något att göra. Det tror fan att det krävs en hel del strategisk planering i de här sammanhangen. Ja, och då vill det nog till att de komponenter som, ja, även kallade människor då, som ingår i de här verksamheterna, var ibland ni är, eller vi är en del då. Ja, då vill man ju veta, vad är det här för någonting? Såklart. Det måste man veta. Är det samma sak igen då? Är det det som blir fallet? Är det här någonting som är liksom, vad håller de på med och varför? Det handlar ju om att vi ska, ja, vi har ju satt oss själva i en situation, kan man säga också, där självrannsakan blir på något vis den självklara grunden i hela verksamheten. Vi måste ha ett
gott föregångsmannaskap alltså. Mm. Ja, det lär komma fram annars. Så enkelt är det med den saken. Ja, så är det. Och ja, åtal mot ICA-handlare, det var ju konstigt alltså. Ja. Det var med insiderbrott där, ICA, ja. ICA-handlarnas förening. Mm. En konstig grej, det är lite som en gangsterverksamhet på något vis. Mm. Alla ICA-handlare är nog inte så förtjusta i det där, även om man tjänar ohemult mycket pengar på det. Så jag tror inte att alla ICA-handlare är lika roade av det där. Så några är mer roade än andra. Så. Mm. Jag tror ICA Maxi i Haninge, han är nog rätt road, ja. Mm. Och alla hans grannar i ICA-sammanhang är inte riktigt lika roade, det vet jag. Mm. Oh, märkligt det där alltså. Mm. Ja, ja, men det är ju som det är med den saken. Jaha, och som sagt, ja. Och Elon Musk, han, ja. Vad har de gjort alltså, Twitter? Mm. Han säger ju att det är ju någon jättemycket grejer alltså. Samarbeta med underrättstjänsterna, det har ju alla förstått då liksom. Och ja, hållit på med shadowbanning och de här grejerna, alla förstått också. Men vad fan liksom, de har gjort mer saker. Ja. Valpåverkan har de gjort också. Mm. Men det är ju lite konstitutions... främmande så att säga. Mm. Det verkar inte så populärt. Mm. Kanske blir dåligt. Mm. Facebook då? Mm. Jag vet inte. Jag vet inte. Ja, det där är ju konstigt alltså. Hela tiden. Jättekonstigt. Och vad ska vi säga? Det här med blacklist och... Tänk om de har så på... Facebook också då. Mm. Inte skulle väl de, nej. Mm. Ja. Och FBI. Ja, det här med kryptering, spårning och bakdörrar och så vidare. Det här med att ja, byrån, eller FBI säger då att alla måste ha bakdörrar för att möjliggöra laglig åtkomst genom design då. Och ja, FBI utfärdar en varning om kommande säkerhetsuppdateringar för Apple-produkter och insisterar på att företagets planer på att stärka end-to-end-kryptering kommer att störa ansträngningarna att spåra brottslingar och terrorister. Ja. Mm. Men eftersom de här företagen inte är uppfunna av de här portalfigurerna som har... Mm. Ja, de kan ju inte liksom, de bestämmer ju inte över telenäten så där alltså. Kom in någon jävla hippie från Kalifornien liksom. Mm. Silicon Valley där. Mm. Det där är ju liksom inte så. Och sen fick de all makt och så tappade underrättelsetjänsten all makt och så där. Det är lite grann så World Economic Forum som Council of Foreign Relations bara släppte upp dem liksom. Och var Schwabben med sin rymdsuit där. Ja, då var han nya sheriffen i stan liksom. Och det är obegripligt att folk köper det där alltså. Han ser till och med ut som en seriefigur. Och en lustig tysk brytning liksom. Man tror fan inte sina ögon på alla, över alla som tror på det där alltså. Det är ju helt otroligt. Ja, men, och så kompis med Ackerman då. Josef Ackerman. Ja, men han, det är ju en investorgubbe för fan liksom. Men skulle inte de kunna lyssna av det där gänget då? Alltså, men, De har avlyssnings... Det är konkurrent... Ja, eller hur liksom. FN liksom. Ja, men alltså, det är inte... Ja, vem har skapat det där jävla FN-et egentligen? EU. NATO. Vad är det för någonting? Vilka intressen gynnar de här grejerna? Ja, inte fan är det Schwabben i alla fall alltså. Nej.
Han gynnas så mycket så att det ser ut som det gynnar honom möjligt. Men varför är det så tyst om honom nu för? Nu står han väl nära liksom, triumfen. Är han inte på G snart eller? Varför fortsätter det här chattret med Vladimir Putin, Xi Jinping, Recep Tayyip Erdogan och så? Varför? Ja, Donald Trump kanske. Eller han lagt ner helt han. Varför fortsätter det här för dem? Varför beror det på? Varför, när vinner egentligen Schwaben och de här då? Är det när det blir 2030 då liksom är det... Ja, så. Det kommer ju aldrig. Då kan man säga att det händer ju ingenting. Det blir bara dummare och dummare grejer. Det är ju vad som händer. Det blir mer och mer tydligt att det här är skitlarvigt. Det är vad det är. Nej, nu blir det kärnvapenkrig igen, skriker de på Sveb-TV. Eller Lars Bern då. Nej, men han kanske har lärt sig hålla käften nu i de sammanhangen i alla fall. Jag vet inte. Det är ju liksom... Det är ju, ja, det är nästan kränkande. Av mänskligheten att hålla på det här viset. Obetänksamt är bara förnamnet skulle jag vilja påstå. Ja, det där är ju tyvärr vad vi har i de sammanhangen. Och det är ju som det är liksom. Det är inte så mycket att be för. Och det är popcorn-dags då tycker man på många håll. Och jag vet inte. Det är ju popcorn hela tiden alltså. Vi gör inget annat än att titta på det här och försöker upplysa om hur det egentligen förhåller sig. Men det är ju som sagt inte så lätt för alla att förstå det där. Och Abba-Frida i Svensk Damtidning har vi som intressant källa för det här då. Och indragen jätterassiga bara månader efter succén alltså. Och det handlar ju om den här historien i Tyskland alltså. Mm. Men det finns en historia bakom Anne-Frid Lyngstad. Det är lite norsk sådär. Och så det handlar om tyska ockupationen. Det handlar om någonting som inte ligger allt för långt ifrån det här med pojkarna från Brasilien, den här romanen av Ira Levine alltså. Mm. Det där alltså filmatiserad en gång så nu. Vad var det där? Man gjorde några Hitlers här. Och placerade ut. Det var naturligtvis kanske så, gjorde man kanske också, det vet ju inte jag, men det talar man ju inte om i så fall. Så det var, men ja, det fanns andra sådana här projekt helt säkert alltså. Bland annat i Norge. I Sverige fanns det ju inget sånt vi var neutrala ju. Vi skötte nog inte det där med genforskningen då redan, nej. Men det var ju några andra som gjorde det. Kanske det, jag vet inte. Sen blev vi ledande i alla fall. Det var ju tur. Levid så blev svenska företagledare, ja. Det där är ju lite som det är, kan man säga. Jaha, och de här pengarna nu som går, det går nytt stöd nu till Ukraina. Vad tar de vägen någonstans? Det verkar precis som att det är lite sådär korrumperat. En del pengar går ju naturligtvis, en större del skulle jag vilja påstå i alla fall, går till de här legoknäktarna. Men nu är de instängda, så det kanske inte går så lätt då. Men jag kanske inte gör det, nej. Nej, och de här andra som har fingrarna på de här pengarna, de tar naturligtvis ingen del av kakan själva. Det skulle de ju aldrig göra. Det vore ju förmätet. Men ändå så, ja, det verkar på något vis som, ja, nu anklagar USA en för detta. Ja, den här radarn heter det, va? Medlem i det här, så att säga, den lagstiftande församlingen i alla fall, för att hålla på med penningtvätt eller hålla på med penningtvätt. Och ja, vad fan ska vi säga om det? Det är ju bara vad det är liksom. Det går inte att säga så mycket mer egentligen alltså. Och ja, tar du ditt liv på allvar? Det här var bra faktiskt. Madame Strandberg var väl på dåligt humör i morse, verkar det som. Men det här var bra. Nej, det var hon inte, var igår kväll tror jag. Tar du ditt liv på allvar eller är det mest bara en rolig komedi? Tar du dina barn på allvar? Ser du vad som händer med dina barn? Ja, tar du dina barnbarn på och deras liv på allvar? Är det viktigast att låta dem leva i Hollywood-sager?
Är det viktigt för dig att du förstår vad du läser? Är det viktigt att dina barn får lära sig att förstå vad det är som de läser? Är det viktigt att dina barnbarn kommer att klara av att ta hand om sig själva? Tänka själva? Kanske tänka tankar om sina egna tankar? Är det viktigaste i livet att kunna tjäna pengar oavsett vad pengar är för någonting? Eller är det viktigt, rent av jätteviktigt att förstå vad pengar är för någonting? Och kanske syftet bakom pengar kanske man ska förstå också. Vad är meningen med att ha pengar egentligen? Vad ska vara det primära syftet med att ha pengar? Det kanske man ska tänka på, ja. Måste lärande belönas? Eller är belönande nog att få lära sig? Att uppskatta sin egen strävan efter att lära sig. Alltså. Är det något som måste väljas bort för att hitta den där kärleken till strävan och lärande? Hur är det, finns det kärlek utan kommunikation? Det kanske man ska tänka lite på. Det är bra grejer att tänka på det där. Det var fint skrivet av henne, tycker jag. Några grejer lade jag till här, men det där är jättebra alltså. Och nu börjar man köra upp en massa grejer här om, eftersom det är då alldeles vid årsdagen där på Pearl Harbor, så då är det ju så att man liksom, vi tog upp det senast där med BB-39 där, men har man en annan också, den här Oklahoma, en mycket märklig historia alltså, den sjönk sen utanför Hawaii där man hade dragit iväg, bogserade den där, så sjönk hon. Var det okänt på ett okänt ställe också? Sjönk den. Och man hade ju bestämt att hon skulle utrangeras, hon var för gammal för att reparera. Alltså då, man får nästan känslan om vad i helvete. Gick hon till botten och kanske något andra anledningar än vad som kanske har angivits i den officiella versionen? Eller hur fan, vad hände egentligen? Vad då inte vet var hon finns? Hur svårt är det i dagens läge att lokalisera den där då? Ja, mycket märkligt. Vad kan det vara? Det kan man verkligen fråga sig. Man vill ju ha in Japan i det här. Det är ju alldeles uppenbart i alla fall. Det är ingen diskussion om den saken. Alltså. Jaha, och ja, det här med Bryssel och EU. Vad skulle det bli av EU egentligen? Har vi pratat om det någon gång? Ja. Börjar det bli tydligare? Mer tydligt kanske till och med. Jag vet inte. Det verkar lite som att det är något på G helt enkelt. Hur blir det med NATO? Är det något strul med NATO någonstans? Är det någon som har sett det? Israel är knäpptysta. Jag vet inte. SKMA fick inga pengar. Konstigt. Vad kan det vara för någonting? Ja, vi får väl se helt enkelt. Och Bryssel och den internationella liberala propagandamaskinen kommer uppenbarligen inte att välja medlen monetär utpressning, politisk utpressning, spridning av förfalskningar och lögner. Allt detta kommer att följa, säger man då från Ungerns sida. Alltså, det där är ju konstigt alltså. Blir det bra det här alltså? Nej, blir det ju inte.
Är det svårt att se? Nej, det är det inte. Men å andra sidan kan man ju säga så här, när man börjar se det och erkänna att det är så, ja, då är det ju som det är. Då är det ju som det är. Och så är vi nere där igen då. Ja. Kan det här jävla systemet bli skuldmättat? Ja, det kan det. Kan det vara så att NATO kommer haverera? Kommer EU haverera? Kommer Israel haverera? Och det här gäller alltså i sin nuvarande form och tappning och funktion. Ja. Och blir det någonting kvar så finns det ett annat syfte med det då i så fall. Mm. Och det kan ju möjligtvis vara bra med övergripande funktioner alltså. Jaha. Och ja, minskad penningmängd, det har aldrig hänt förut alltså i investerardygnet här då. Och jag vet inte, minskad penningmängd har överraskat många makroekonomer. Det har aldrig hänt tidigare. Och det finns inga referenser kring hur de ska agera framöver. Jag är inte exakt säker på att det inte finns några referenser. Sen att de inte passar dem alltså, i åskådningsvis, de här referenserna. Jag vet i alla fall att det finns ju någon form av mysig typ som har liksom en riktig mysfit. Ja. Så, vi får se om vi får tag i en rätt så cool hoodie snart, alltså angående mysfit. Ja, precis, ingen travestering på mysfit där inte. Nej. Men hur som helst då, så kan man väl säga så här, när det gäller då det här, ja, bankprosan och ekonomiska religiösa besvärjelser hit och dit alltså. Ja, det där så intellektuellt dött så det liknar ingenting alltså. Ja. Det är helt hopplöst måste jag säga. Faktiskt, att jag tycker. Och ja, som sagt, det finns färre pengar alltså. Ja, jag vet inte. Då har det försvunnit pengar alltså. Eller hur menar de? Alltså, det är deflation alltså. Utflöde. Eller? Jag vet inte. Är det deflationen som gör att priset på diesel går ner då? Eller? Alltså hur de än gör så har de arslet så jävla bak så det liknar ingenting va. Och dessutom är det så att de börjar särskåda arslet och köra upp skallen i VA-gången alltså. Det blir verkligen så här. Det är ju fan intellektuell lyteskomik vid det här laget. Och det är naturligtvis också, ja, Nobelvecka. Såklart alltså. Ja, man kan ju undra alltså om det ska behöva, men det är tydligen det. Ja. Och som sagt, det går ju lite runt det här alltså. Och ja, det här med Viktor Bauta, alltså jag tror att man ska tänka lite grann på de här Farkerillan och de här verksamheterna som har varit historiskt. Jag tror att det är en bra grej alltså. Jag tror att här Colombia är liksom rätt så het pryl när det gäller narkotikahanteringen, att hålla reda på. Liksom, det finns lite grejer att hålla reda på med Venezuela också i de här sammanhangen. De här korridorerna man använder, transportkorridorerna då. Mycket av det där är ju liksom som det är. Jag vet inte om det beror på att den här, är det någon speciell anledning till att den här Escobar-gubben där och hans bolag då, med Gustafsson där, som ringer till Wallenberg som svarar och han bara flyt liksom. Men om jag skulle, Stensö kan ringa till Wallenberg, det tycker jag nog faktiskt vore. Jag uppmuntrar Martin, jag har inte sagt det än, och vi pratar ju rätt ofta faktiskt sådär, så att jag kom på det nu, alltså jag säger det här nu, och jag tycker ni ska skicka allihopa som ser det här då, liksom några 10 000 dollar, eller 15, 20 kanske med totalt på Facebook också då, sådär, så jag tycker ni ska skicka det till Martin alltså, allihopa skicka ett mess alltså. Jag tycker du ska ringa till Wallenberg och ställa impertinenta frågor helt enkelt alltså. Se om du kan reta upp han lite. Ja, nej, men det ska man inte göra. Det är jul. Man får fan vara snäll. Alltså, sådär. Ja. På så vis, ja. Och ja, som sagt. Alltså. Jaha. Det här med sjöhavet. Alltså, det kommer tillbaka hela tiden. Alltså. Boldness. Alltså, mod är. Ja. Dådkraft. Ja. Är min vän eller var min vän. Våga. Våga.
Våga stå för sin övertygelse likväl som att man vågar ifrågasätta sin övertygelse. Det gäller att våga. Det är en balans i det här. Sådär, det är viktigt alltså. Ja, vad ska vi säga om de här tyska bilderna? Ja. Faller ihop och så vidare. Det där är lite konstigt alltså. Tyskland är ju lite illa däran alltså, faktiskt. Det har ju varit en rätt så massiv mental träning där under rätt så lång tid. Och det kan man ju säga så här, det är ju liksom en vederstygglighet det här. Alltså det där, ja, det har ju satt djupa spår. Det är liksom inget snack alltså, faktiskt. Det här har pågått länge, länge, länge alltså. Och här i Sverige är det naturligtvis, ja, som det är alltså. 1461 då, i augusti den 27, så kung Christian kungör att borgmästare och råd i Stockholm klagat över att i Sverige finns många olagliga hamnar såsom Östhammar, Härnösand och andra, vilka är Stockholm till skada. Ja. Samt vidare förklarar att borgare i Stockholm må obehindrat köpslå i Dalarna. Det är lite botniskt handelstvångsvarning över det här alltså. Så, och det var som sagt aldrig någonsin en fråga om att stenar, träd eller vattendrag skulle göra uppror. Det gällde alltså att hålla befolkningen under tryck. Alltså man gällde att förtrycka befolkningen. Och det gäller alltså inte minst ur det psykosociala perspektivet i det här. Och lyckas man slå i de sagor om pengar och pengars värde, ja, då har man dem på vagnen helt enkelt. Då har man dem på vagnen. Och får man dem att glömma sin självrannsakan helt och hållet genom att förse dem med, ja, små altare, eller varför inte ett stort platt altare på väggen som numera bara färgsprakande och ljuder av, ja, informationshantering. Ja. Tänk alltså vad konstigt att vi kunde hamna här ändå. Fast nu är det inte så konstigt alltså. Den måste luta till deras fördel för den djupa staten, alltså den här korruptionen. Och nu lutar den inte så in i helvete mycket åt deras håll längre. Det är deras nackdel och ja, allt skiter sig faktiskt nu. Så är det. Och vi gör vad vi ska och det här kommer att bli annorlunda. Och cannabis sägs kunna ge omfattande fördelar för människor med bipolär sjukdom. Men det där är ju konstigt alltså. Undrar varför det har varit sånt hårt tryck på att ha det här förbjudet. Och vad kan det vara, tro? Vad kan det vara? Vi kan väl säga att jag tror det har med informationshantering att göra. Faktiskt. Processandet av information. Det är lite grann som med alkohol där. Barn och druckna. Ja, men tänk om man säger sanningen då. Det är ju inte bra. Ja, men är det inte bättre att i alla fall säga den sanning som man tror bäst beskriver verkligheten? Det måste väl ändå vara bättre om man ska komma vidare. Man kan tycka det, men tydligen inte ändå. Alltså. Jag vet inte faktiskt. Man kan ju undra liksom hur det här egentligen är beskaffat. Och ja, 1983 skickade RFSL ett sexualpolitiskt uttalande till justitiedepartementet där man försvarar en positiv inställning till pedofili. Vem är förbrytaren? Pedofilen skänker ömhet och kärlek. Pedofilen är inte sjuk. Löd skrivelsen som undertecknades av ordförande Kjell Rindar som invigningstalade på Pridefestivalen så sent som 2011 alltså. Ja,
Vad ska vi säga egentligen alltså? Är det här rimligt i ett samhälle överhuvudtaget? Jag är inte så säker på det alltså. Jag är inte så säker på det att det är särskilt rimligt. Ja, RFSL har en lång historia av barnövergrepp. Alltså, det hade man ju ingen aning om alltså. Hur kunde det bli så? Eller var, det var väl aldrig så att det skapades som någon slags jävla kanaliseringsinstans för den här typen av beteenden? Inte? Nej. Man skulle ju kunna få det intrycket faktiskt, men det, så nesligt kan det ju inte vara. Men Pride hade man ju. Är det lämpligt då med det i beaktande att gå, att överbefälhavaren, den opolitiska överbefälhavaren, vimsar runt i Pride-tåget och dessutom sparkar ut frun och slår sig an med en ny frilla där liksom. Ja, Matahari-donnan där. Mm. Kan hon utröna om hon är släkt med Karl Staff? Så får vi full pott på den där, jag vill säga. Ja, då har de jävla fått till det alltså. Jaha, och polisforskaren Stefan Holgersson då om ja, det här med Anders Thornberg och han har agerat fel. Det är lite komiskt med Stefan, eller komiskt kan jag inte säga alls, det är inte komiskt, men det är lite märkligt det där faktiskt med Holgersson där, som vars avhandling jag höll upp här. Den här Byrke polis, vad heter det då? Så här. Så ser den ut. Ja. Och ja, det är det som är speciellt med det där. Det är väl att lite halvlatcho faktiskt där. Jag var på den där middagen då. Ja. På, ja. I Linköping då. Ja, Linköpings universitet. Och ja, en till mig närstående hade då disputerat då i det här. Och ja, promoveringsmiddag heter det då. Och ja, jag hade ett fantastiskt bord alltså med ja, någon hade blivit hedersdoktor där då, någon från Norrköpingstrakten, någon bygggubbe där, Lundberg heter han visst. Ja, och sen hade vi Björn Eriksson där också för säkerhets skull där då. Ja. Och det var en hel skock med såna här alltså. Och ja, vad ska man säga, men i alla fall så det är lite latch med det här, för en annan som var och så att säga disputerade här då jobbar liksom i samma anda som Holgersson i det här nu alltså. Han är inte överdrivet imponerad av poliskåren som sådan alltså, med avseende på att det verkar inte ha gått rätt till överallt hela tiden här, och han har fått ta en del skit alltså helt enkelt, och jag vet inte, det kanske är så att det är mätt alltså sen lång tid. Det är lite grann speciellt faktiskt. Det kan vara så här att det här är lite planerat. Och det här var väl 2005-2006 då ungefär. Så. Någonstans där. Speciellt alltså. Får man faktiskt säga. Det är liksom, det går parallellt på flera täter här. Verksamheter från den tillställningen. Men märkligt. Faktiskt, de har ju liksom gjort en yrkeskarriär på något vis som har speciellt som fan. Alltså. Alldeles uppenbart om man tittar på en del saker, men det kanske inte vi ska göra här och nu riktigt ännu. Jag vet inte hur det uppfattas riktigt, så vi, men håll ett öga på det där i alla fall. Och han har väl liksom en hel del att säga då om det här med staff då och såna här grejer. Det känns som att det är upplagt alltså. På något vis. Jag vet att det finns en ja, i motgång kliver ledaren fram då. Av en som doktorerade vid samma tillfälle här och eller disputerade då. Alltså ord, inledningen där, den är speciell alltså på den. I motgång kliver ledaren fram, ja. Det är lite udda, får man säga. Ja, märkligt det här. Men det
det är ju som det är liksom. Men, ja, Gud vakar över oss alla, säger man ju. Men, ja, det är jävla datorer får man ju säga också. Det har räknats en hel del. Det kan man i alla fall konstatera sådär. Alltså. Och ja, de här avarterna då som kommer i ljuset av verkligheten nu, det är ju liksom lite tragiskt kan man säga. Eller rättare sagt, det är jättetragiskt så. Och ja, ja, hur man hanterar det där rent praktiskt framgent. För det är ju inte lite grann vi snackar om alltså. Det återstår väl att se då, men ja, det är många som har en del att ta tag i, det är i alla fall helt uppenbart. Och ja, vi har ju hur mycket som helst vi kan ta upp idag, och det är väl inte så mycket att orda om. Ni vet ju själva liksom att vi hinner ju inte liksom ta, alltså ett dygn nu, det är ju som en månad eller två månader bara för, ja, ett halvår sedan eller något där. Så det är ju ett tempo som inte liknar någonting, och det är ju jättemånga så att säga täter i det här som är speciella då. Och de här förhandlingarna då med, och så att säga det här swappen mellan då den här, ja, Viktor Bout och den här Harsdonnan då, basketspelaren där. Ja, det visar sig då att vem dyker upp där då? Mohammed bin Salman av alla. Men är han med också? Han som high-fivar med Putin och ja, han som har så mycket pengar enligt Donald Trump att han inte vet hur mycket pengar han har. Nej, det vet han ju inte, för han vet inte hur mycket amerikanska statsobligationer som de har. Nej, de behöver inte redovisa det, så det är ju ingen som vet det då. Just det. Men det är bra. Det är väldigt märkligt det här alltså. Ja. Det där var ju speciellt alltså. En HBTQ XXL alltså. Ja. Men det där var ju speciellt. Vad konstigt. Lustigt alltså. Och hundratal ur specialstyrkorna från Kosovo invaderade staden där serberna bor då. Det händer i Mitrovica här alltså. Ja. Kosovska Mitrovica. Ja. Ja. Det här är ju väldigt konstigt alltså. Vad kommer det bli av det där tror jag? Hur var det med liksom Kosovo-konflikten här egentligen? Serbiens regering har ännu inte reagerat sedan natten här då. Men en eskalering av relationerna med Serbien och Kosovo är ju ganska trolig. Det blir bara fler och fler sådana här. Är det någonting som är märkligt? Eller är det, ser man, liksom, kan man se en logik i att det måste bli så här nu? Eller det sker utan kontroll och rätt vad det flammar upp, och då får Lars Bern sitta och tala om att det blev världskrig liksom, där ser man. Det var ju det jag sa liksom. Ja, jag vet inte om jag ska säga. Jag vet inte. Ja, det är antingen planerat eller också är det något annat alltså. Faktiskt. Och man är ju duktig på att vara nere på rätt så låg nivå i många sammanhang. Och då kanske man kan tänka sig att... Ja, nu är det jul i alla fall snart. Och då ska vara julgransbelysningen släckt då. Minska elförbrukningen eller få elen frånkopplad. Ja, jag vet inte vad som krävs för att få upp Svensson på tå. Det, någonting krävs i alla fall mer. Det har inte hänt riktigt än i alla fall. Och vad ska man säga... Det här med ja, fäblessen för att fastna i små saker och minska betydelsen av stora saker. Den är ju lite svensk, sådär. Men det är omöjligt att förstå de större sammanhangen genom att bara titta på småsakerna. Och det må ju vara så att det här är... Ja, väldigt dåligt och så vidare. Men syftet bakom den här vaxhistorien och så vidare, vad är det för någonting då? Ja. Som jag sagt alltså, det är vad det är.
Det är, hur många sätt finns det att riva den här industrin alltså? Och det där borde ju inte de här, om den här medicinska forskningen och den här medicinframställningen egentligen ska syfta till någonting, är det samhällets bästa eller ska det främst vara enskild nyttomaximering? Ja, uppenbarligen är det ju som så att precis som ett militärindustriellt komplex så är det enskilt kontrollerat så, och vinstmaximerande, ja då är det ju vad det är va? Ja, då kommer ju den vinstmaximeringen gå före den strategiska militära nyttan. Och det här kan ju liksom inte, det är ju bara så. De kommer alltid sälja, det är som att legoknäktar. Det är liksom ingen bra grej. Då kommer någon erbjuda 5 spänn mer så är det kört. Ja. Och att läkemedelsbolagen förr eller senare skulle komma på idén att ja, glasmästarens barn funkar ganska bra i glasmästeribranschen. Undrar om det funkar lika bra i läkemedelsbranschen. Jag vet inte, de kanske förr eller senare kommer att tänka på tanken i alla fall. Det är liksom, det är, ja... Det är en styggelse alltså. Det är en, ja, ett logiskt haveri bortom allt vad som kan anses vara rimligt i ett modernt samhälle. Det är ju fan dumheter. Ja, men då är det kommunism liksom. Men nu har vi provat det här i 100 år eller hur länge som helst. Så måste vi liksom köra det en gång till för du ska fatta eller? Ja, och det är ju liksom det som det är helt enkelt. Ja. Det är många som är väldigt förvirrade i frågan om det här med ja, de här kärnkraftverken helt enkelt. Ja. Och är det, ska samhällskritisk infrastruktur kontrolleras av enskilda vinstmaximeringsintressen? Alltså, jag frågar åt en vilsen vän bara. Ja. Alltså ska vi producera elkraft för att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen så och befolkningen får betala för det. Jag menar, vad är det här för någonting? Det är ju liksom inte skitsvårt. Och sitter det här kanske ihop med det valutafinansiella systemet? Jag vet inte, men det här med producentledet, konsumentledet, de här ledningarna till den här mystiska, magiska säcken, den ryker, puffar och pustar och så vidare. Nu har man inte ens koll på i ekonomin som helhet här, så börjar verkar det liksom försvinna pengar någonstans. Det verkar liksom dra iväg till det, ja. Jag vet inte, vad tar pengarna vägen? Ja, vad konstigt, vad finns de? Vad händer när man betalar av ett lån? Eller när man amorterar på då. Amorterar. Morter där. Vad betyder det där? Man dödar de här pengarna då? Jaha, visst. Konstigt. Penningmängden minskar och det finns ingen förklaring. För ingen finansiell tillgångsprisinflation som har varit då. Nej. Ingen deflationsbaserad stagnation i realekonomin heller. Nej. Nej, men då är det ingen stagflation där inte. Nej. Så är det ju naturligtvis alltså. Och nu har det gått långt alltså, för bensinbranschen sågar regeringens politik alltså. Och de är väldigt oroliga, och då kan man väl säga så här, när svenska folket fortfarande kliar sig i huvudet och undrar och liksom, ja, titta nu, bensinmacksägarna oroar sig för klimatmålen. Ja, men de, är det något som hindrar då bensinmacksägarna att ta så mycket betalt de vill ta betalt för soppan? De, minimipris har de väl förmodligen på inköpen och skatter och såna här grejer. Det kan man tänka sig, ja. Men de får väl ta hur mycket betalt de vill? Eller är det inte de som sätter priserna? Är det här någon annan sorts prisbildningsmekanism? Ja, det kanske är det som Danberg säger, att han sänker priserna. Det är han som bestämmer vad det ska kosta. Ja. Eller är det inte så? Ja, jag är inte säker. Det är konstigt i alla fall. Men det är klart att det måste bli extremt jävla tydligt det här. Alltså. Och ja, som sagt, klimatoktans optik. Ja, blyfritt, kundfritt och klimatfritt då liksom. Ja, kan man kanske säga. SD har krav på att man ska stoppa Nobelfesten från stadshuset. Och man kan ju diskret fråga, det här kommunalt styrda huset har väl ändå regler då i uthyrningsklausulerna? Det tror jag. Mm.
Får man hålla på med politisk diskriminering enligt de reglerna? Jag vet inte. Är det oklart? Kanske man glömt den detaljen i stadshuset. Jaha. Ja. Som sagt, det är fantastiskt det här alltså. Det får man säga. Och ja, och Angela Merkel avslöjar då att det här Minsk-avtalet man gjorde i Ukraina liksom var egentligen bara en fördröjningstaktik som skulle tillåta väst att militarisera Ukraina som en antirysk proxy då. Och ja, för att kunna köra det här kriget då som man skulle försöka uppnå. Jag vet inte om det där är skitbra. Så det är i design också. Det vet jag inte om det är jättebra det här. När det kommer fram. I svenska medier tar man lite lätt på den här typen av uppgifter. Det verkar inte så där jätteviktigt. Informationshanteringsvis så anser man kanske att det är ingenting som man gynnas av. Förmedla skulle man kunna säga i alla fall. Det är tydligt då. Och vi tänker inte lämna ut två personer som är misstänkta för terrorbrott i Turkiet. Ja, jag vet inte vad Erdogan egentligen sa om det här med Sverige och terrorismen och sådär alltså. Mm. Jaha, och dieselpriset är tillbaka på förkrigsnivå. Alltså även bensinpriserna blir billigare. Och det här är ju liksom lite halv speciellt alltså. Och sett i oljeprisutvecklingen så är drivmedelspriserna som bekant i princip oberoende. Det har vi ju konstaterat för 100 år sedan. Alltså. Och vi har ju dessutom fått lära oss numera att det är politikerna som styr drivmedelspriserna med allas, det vill säga samhällets bästa som syfte också. Och det är ju som sagt, det är ju jättemärkligt med de här handlarna som inte vill vinstmaximera. Vad fan har de mack för egentligen? Är det för att vi ska uppnå klimatmålen eller? Det verkar ju jättekonstigt. Aktiebolagslagen gäller kanske inte bra. Ja, jag vet faktiskt inte. Det står någonting där om vinstmaximering, vad syftet med den här juridiska personen är för någonting. Ja, då får vi fråga han, det där, han som är insatt i det där med Inka och liksom sånt där. Han vet ju mycket om sådana här grejer. Alltså. Det är helt säkert alltså. Faktiskt. Det är helt jävla säkert. Och ja, det går ju inte att missa nu att det flaggas upp för någonting som ska komma och vad det här kan vara för någonting. Ja, det återstår väl att se, men både NATOs generalsekreterare Stoltenberg och dess högsta militära chef, överbefälhavaren Cavoli, kommer till Folk och Försvars rikskonferens i Sälen den 8-10 januari. Det uppger Folk och Försvar i ett pressmeddelande. Ja, Kristersson ska åka dit och Tobias Billström och så vidare. Det är fantastiskt det där. Undrar man, det verkar på något vis som att det bullas upp lite. Ja. När vi väl är framme i januari alltså, då är det ju det bara rappa kritiska datum där. Det får man ju säga alltså. Mm. Ja. Det där är ju lätt så faktiskt. Två på listan lämnas som sagt inte ut alltså. Vad säger Turkiet alltså? Ja. Men det man vet i alla fall är att en internationell företeelse som terrorism, den kan inte möjligtvis bekämpas effektivt om terrorister tillåts gömma sig bakom olika länders lagstiftningar. Inom ett internationellt samfund alltså, som alltså inte är något samfund i så fall, ja, i någon som helst egentlig mening. Nej. Det där är ju konstigt alltså. Mm. Mycket märkligt alltså. Men jag tror folk börjar se det här för vad det är nu. Jag tror det syns faktiskt. Folk förstår. Mm. Det är motvilligt och de vill inte erkänna det många. Så är det för många naturligtvis, för det svider. Det svider, det svider, det svider. Så är det ju. Mm. Och det är löjligt om jag sitter och raljerar med Lars Bern sådär. Men jag måste ju liksom behåll näbben åtminstone. Liksom, det är fortfarande människor som är väldigt osäkra på det här. Ja. Och då behöver man liksom inte hålla på med sånt där. Det är inget bra. Nej. Det är faktiskt dåligt helt enkelt. Ja, och som sagt. Den psykoanalytiska traditionen var inte Freud utan
Wilhelm Reich som var den stora vurmaren för sexualiteten. Men där Freud skapade en orimlig teori om libido skapade Reich en orimlig teori om orgasmens roll för den psykiska hälsan. Och sexualiteten är inte bara en källa till glädje utan kan även leda till stort lidande. Men det beror varken på att libido bara finns i en viss kvantitet modell Freud eller på att människor får allt för begränsade orgasmer modell Reich. Problemet kan bättre formuleras med evolutionspsykologins terminologi. Människan har en tendens till parbildning samtidigt som vi inte är entydigt monogama som art betraktat. Alltså, den konflikten får varje människa som kan känna sexuell lust hantera på ett eller annat sätt. Och det sättet är då informationshanteringsvägen alltså som gäller i det här. Och slutsatsen blir att Freud lyfte skammen för det sexuella temat och det ska vi vara tacksamma för. Men i övrigt har inte Freud något användbart att förmedla om vad sexualiteten för med sig i våra liv. Och ja, vad ska man säga? Och i den meningen så får man ju konstatera då om man lyckas hitta den där då här nu. Så här, den här, de är ju så tunna alla hans böcker så där så man ska tröttna på dem fort då. Den här då, och den är liksom, vad ska man säga, egentligen alltså. Det är ju otroligt konstigt alltså. Fast ändå inte i dagens läge, ur dagens perspektiv. Det är det ju inte. Jag menar, det kan vi ju konstatera allihopa nu, att det här med Pride, det här med RFSL, pedofili och så vidare. Ja, var det första gången man körde storskaligt då? Eller vad? Man hade aldrig kommit på, man hade framförallt inte kommit på det med Freud och med Anna Freud och med Edvard Bernays. Nej, de var visserligen med i CIA-operationer då, de två senare. Det var de visserligen alltså. Men det betyder ingenting. Det är inte liksom alls några sådana här kontrollverktyg för styrning av människor. Det är inte det det handlar om. Nej, det är inte det. Ja, men då vet man ju det. Och det är liksom, ja, i Aftonbladet alltså, Kara Delevingne. Män har inte rätt verktyg för att kunna hantera kvinnor sexuellt. Ja, jag vet inte. Kvinnor har uppenbarligen inte tillräckliga verktyg för att hantera män i det här. Eller om det är män som inte har tillräckliga verktyg för att hantera kvinnor kommunikativt. Det kan man ju säga. Alltså vad egentligen man kan säga så här. Har man någon neuromuskulär intelligens, alltså värd namnet i alla fall och så vidare. Då kan man ju säga att... Och det hade inte Sigmund Freud alldeles säkert alltså. Och egots roll i det här för självet då är ju liksom en inte obetydlig del så att säga. Och ja, man får väl nästan anse att om man kan tillräckligt mycket om kroppen och kommunicerar vilka känslor man upplever i det här. Alltså det är bra om man har liksom lite biomekanisk grund, man har lite neurologisk, alltså neuromuskulär feeling då kan man säga. Så. Förstår varför. Så där. Man rör på någonting så känns det på ett visst sätt. Och så här. Det är en bra grej. Så. Rörelselära kanske. Ja, men i alla fall. Det här är ju någonting som Freud. Han har ju skitit höger fan i det här alltså. Och jag skrev en kommentar själv på det här. I ärlighetens namn så ska det tilläggas att inte minst neuromuskulär intelligens samt att ingen människa någonsin med säkerhet kan uttala sig utifrån någon annan än sig själv ger vid handen att den empiriska studiens empiriska kvaliteter inom psykoanalysen inte bygger på särskilt fast grund. Och det kan man väl säga är veckans jävla understatement alltså. Jag menar, det är som...
99% av befolkningen har väldigt begränsad förståelse för överryggens betydelse för signalverkan i kroppen. Det är bara så alltså. Det är liksom, och den stillansittande modell på liv som vi numera lever, så då är det ju inte mindre viktigt att hålla igång rörelseapparaten. Det börjar där uppe allting. Ja. Det grenar liksom ihop någonstans och sen går det upp i hjärnan. Konstigt nog alltså. Mm. Det är ju konstigt. Alltihopa. Mm. Och lära sig så att säga vilka stimuli som ja, ger vilka effekter och så vidare. Det är ju som sagt, det är en träningsfråga till stora delar, men det gäller ju samtidigt att kunna kommunicera vad det är man känner, upplever, tycker och tänker och varför i det här. Mm. Det är liksom inte, det är som allting annat. Jag bara bryter ner i små, små delar. Antingen det gäller man ska lyfta vikter eller ja, vikta lyft kanske man ska säga, som är det mer korrekt sätt, det korrekta sättet att uttrycka det på, om man skulle åstadkomma några positiva effekter i alla fall. Det kan man säga. Mm. Och speciellt om man ska hålla på med det här med neuromuskulära delen. Alltså. Mm. Då måste man tänka till. Alltså. Mm. Och jag är rätt så säker på att Sigmund Freud och de här, de var liksom inte ens på banan, om man säger som så. De var som vilka jävla nation, eller han i alla fall var som vilken jävla nationalekonom som helst alltså. Så, lustigt nog samtida. Men tänka sig liksom. Ja, det är ju fantastiskt, det är ju fantastiskt, det måste jag säga. Och ja, med det kära vänner så känns det som att vi har traskat runt alltså. Ja, faktiskt alltså. Ja, det är skillnad att läsa, ja, av Freud mot att läsa om Freud. Ja. Det är som sagt speciellt nu alltså. Det är lite eljest helt enkelt när allting kommer upp och det visar sig att ingenting är vad vi hade trott det var, och eller som man brukar säga i TV i såna här sammanhang då, allt är en konspiration. Eller en strategisk planläggning syftande till enskild nyttomaximering under förespegling att det ska vara det allmännas bästa. Ja, det är ju det ena eller andra. Det är ju det. Det är ju det. Och antingen finns den djupa staten eller också finns den inte. Men det, kära vänner, så tror jag vi tackar för den här veckan hittills, och vi får väl se om det händer något så vi dyker upp. Jag börjar låta som en papegoja i den meningen, och då tycks aldrig dyka upp, men ja, det är ju som det är här nu med det här. Och jag får önska er en fantastiskt trevlig helg. Så hörs vi i alla fall senast på måndag. Trevlig helg.